Även om det kanske är fullt möjligt att administrera sin databas med hjälp av att logga in i MySQL och skriva kommandon dagarna i ända, så finns det naturligtvis betydligt effektivare sätt att hantera databasen på. Tiden har kommit till att installera det smått fantastiska verktyget POP-MyAdmin. För att installera POP-MyAdmin i Debian skriver vi i vanlig ordning apt install POP-MyAdmin. Trycker på enter och ser att det är en väldig massa andra programvaror som krävs för att kunna köra POP-MyAdmin. Den här paketet dependar på väldigt många andra paket. Jag är nöjd med dem allihopa och trycker på enter. Alla paket som rör POP-MyAdmin kommer nu att laddas hem. Och jag får upp en fråga. Vilken webbserver vill jag automatiskt ska konfigureras för att köra POP-MyAdmin? Jag trycker på space för att sätta en bock på Apache 2. Jag trycker på tab för att ta mig ner till OK-knappen. Och titta på skärmen och se att Apache 2 är markerad att bli automatiskt konfigurerad. Jag trycker på enter. I bakgrunden nu så håller installeraren på att konfigurera och hantera alla filer som kan tänkas behövas för att ge mig en bra installation av POP-MyAdmin. Den tickar på i bakgrunden här och allt som allt så börjar det bli färdigt. Vi får upp en fråga. POP admin package must have a database installed. Jag rekommenderar att man alltid läser alla de här rutorna jättenoga. Och eftersom jag har gjort det här tusentals gånger tidigare, så vet jag att frågan är att ska vi skapa en databas för att hantera alla inställningar vad det gäller POP med admin? Och ja, det vill man, så jag trycker på enter där. MySQL application password for POP-MyAdmin. Vad vill jag använda för lösenord för att ta mig in i POP-MyAdmin? Jag skriver in mitt hemliga lösenord som vi hade för att logga in på maskinen i vanliga fall. Confirm password. Skriver in samma lösenord igen och processen att installera fortsätter, och nu är processen färdig. Jag har nu installerat POP-MyAdmin, men hur i hela världen kan jag hantera POP-MyAdmin? Vi öppnar webbläsaren. Så för att tillbaka till våran rotkatalog, här ligger Debserver. Jag vet att om jag surfar till namnet på servern snedstreck POP-MyAdmin kommer jag till POP-MyAdmin. Så Debserver var ju namnet som jag hade i min lokala etc/hosts-fil gett som alias till min riktiga maskin. Och jag surfade till POP-MyAdmin. Jag får upp den här sidan och jag kan nu välja att logga in på den här maskinen. Exempelvis kan jag logga in med Krille och Hemligt som var en av användarna på datorn. Det där gick inte att logga in. Access denied for user Krille at localhost. Naturligtvis, vi har inte skapat någon access för den här personen att logga in. Vi skapar oss en ny användare på vår maskin i CLI med MySQL genom att säga create user, och namnen ska vara Krille at localhost identified by, och lösenordet som jag vill använda mig av är hemligt semikolon. Så create user,
Och så kommer användarnamnet krille@localhost. Identified by. Och sedan vilket lösenord som ska användas för att connecta till den här maskinen. Jag trycker på enter. Jag har ett fel i SQL-syntaxen. Någonstans nära hemligt. Jag har nog skrivit ett fel där. Jajamensan. Det ska inte vara några sådana. Så ni fick, om ni gjorde som jag gjorde, så fick ni ju troligen också upp en errormeddelande. Så den riktiga raden lyder create user krille@localhost identified by och så inom fnuttar mitt lösenord. Enter. Sådär, nu har vi gjort oss en ny användare krille. För att jag ska kunna använda den här användaren så behöver jag skriva flush privileges för att rensa om den här. Flush privileges för att läsa om access-tabellen helt enkelt. Så det jag gjorde var att jag sa create user och skapa med en användare med ett lösenord. Och sedan så skrev jag flush privileges för att kunna rensa tabellen. Så vi testar återigen att logga in som krille med lösenordet hemligt. Trycker på enter. Jajamensan, jag är iloggad. Här ser jag alla tabeller som finns just nu. Jag har möjlighet, stänger av den där. Jag har möjlighet att komma åt det jag kan i den här filen. Och på det sättet så kan vi helt enkelt skapa oss i POP med admin. Dels access till maskinen och mycket, mycket annat.